Hämtad från en skog nära gränsen till Österrike med en total fraktkostnad på nästan 500 000 kronor är Roms nya julgran ett praktfiasko. Invånarna i staden liknar den vid en toalettborste, granen som redan håller på att dö. En del säger att den representerar situationen i Rom just nu, som i motsats till blomstrande Milano har fallit i en svacka. Men det fanns dock folk som ändå gillade den barrlösa granen. Un albero molto bello, mi è piaciuto molto. Molto più di quello di Piazza Venezia. Lo chiamano speracchio perché chiaramente è un albero che è stato sradicato, è morto questo, no? E chiaramente è speracchiato, ma non c'è, a me mi piace.